Du pratade mat och integration idag på förmiddagen. Kan du berätta något från det samtalet? Det var ett jättebra samtal. Väldigt engagerat var det. Vi var rörande överens om att det finns enormt mycket kompetens på matområdet som vi som är födda och uppvuxna i Sverige aldrig kommer i kontakt med. Som representeras av de som kommer till Sverige. Och vi pratade om tankar och strategier. Hur fan ska vi göra för att ta tillvara på den här resursen? Vad kom ni fram till? Vi kom fram till det allra viktigaste var att skapa. Det här kanske låter som en klyscha, men vi har också konkreta lösningar på det här. Det handlade om mötesplatser i vardagen. Vardagliga mötesplatser. Och hur ser de konkreta? Det där tycker jag låter spännande. För vi pratar ju väldigt mycket om det. Vi pratar om resurser med våra nysvenskar och med möjligheten i integration. Men hur gör vi nu då? Ge oss några pusselbitar. Jag ska ge den absolut bästa, mest tydliga strategin framåt. Och det är anställ. Anställ människor som kommer från andra delar av världen. Skapa samtalet på arbetsplatserna i vardagen. Du menar, det skulle vara så enkelt? Vi var rörande överens om att arbetsplatserna och skolorna är de allra viktigaste vardagliga mötesplatserna. Och det finns en väldig massa stöd också för företagare att kunna anställa människor som kanske har språkbarriärer, som har andra kulturella barriärer som gör att vi tvekar, att vi är rädda. Men det är bara att där finns resursen och vi får någonting så fantastiskt till våra företag och till vår matkultur genom att våga anställa. Finns kunskapen spridd i företag att det finns stöd och möjligheter för att ta de här stegen och anställa nysvenskar? Jag tror att de flesta har hört om det här, men från det att man faktiskt lyfter på luren, ringer till sin lokala arbetsförmedling och säger: hur kan jag göra? Vad finns det för kompetenser här som jag kan anställa och hur kan vi samarbeta? Det kanske inte är lika långt, så vi vill bara uppmana till handling, för det är det här samtalet handlar om idag. Och det menar jag, där, om jag förstår det du säger så är det en win-win. Alltså vi både företaget vinner på att få in en helt ny erfarenhet och vi får även människor som kommer in i ett socialt sammanhang. Ja, våran grupp pratade ju om hur vi var lite missnöjda med takten. Vi tyckte inte att den invandrade maten interagerar och utvecklar den svenska maten på ett sånt sätt som vi skulle vilja. Och då måste vi helt enkelt närma oss varandra och då måste vi hitta konkreta strategier för det. Och jag har personliga erfarenheter i mitt företag av en väldigt brett spektra utav olika nationaliteter som jobbar tillsammans och då vi överbrygger olika barriärer som vi har och olika rädslor och vi utvecklar faktiskt tillsammans den svenska gastronomin. Alltså jag tycker det här var fantastiskt. Det är liksom, och det lägger ansvaret hos oss var och en. Alltså vi kan inte vänta på att staten ska se till att det blir integration utan vi måste själva se till att det blir det och våga. Och det var vi rörande ensam, därför att vi hade ju kolumner där det stod när, vem, vad och hur, ungefär. Och då när vi kom till vem så kom vi nog fram till att det allra viktigaste låg hos oss alla. Därför att myndigheter har redan skapat en hel del möjligheter.